Yes, flera har efterfrågat att vi ska ta lite miljöpolitik. Och vi har en fråga som, från Malin som flera andra varit inne på också. Hon skriver så här på svt.se. Tidigare röstade jag gärna på Folkpartiet, men när era valaffischer på stan sattes upp där det står att kärnkraften ska rädda klimatet blev jag helt paff. Tycker du också att vi ska börja bryta det farliga uranet i Norrland? Var är er miljöpolitik? Ja, det finns ingen viktigare miljöfråga än klimatfrågan, skulle jag säga. Det finns många viktiga miljöfrågor. Hur vi ska rädda Östersjön, hindra den från övergödning, rädda biologisk mångfald och så vidare. Men den viktigaste miljöfrågan under överskådlig tid kommer att vara klimatfrågan. Och det handlar om att hålla nere koldioxidutsläppen. Och där blir energipolitiken viktig i det sammanhanget. Om du var ensam om att bestämma över svensk kärnkraft, du har ju lite olika meningar i regeringen, men nu låtsas vi att det är bara du som bestämmer. Hur många nya reaktorer skulle du bygga? Ja, inte ens då skulle jag sitta och bestämma att nu ska vi bygga så här många, utan det måste ju kraft... Vad tycker du då? Ja, så här, men vi har ju öppnat upp för att man får ersätta de 10 gamla med 10 nya. Men samtidigt så är ju nya kraftverk kommer ju vara mycket, mycket större effekt än i de äldre, så det är väl inte säkert att det blir 10. Men minst samma effekt som idag. För poängen är att de 10 nuvarande kärnkraftverken, de måste ju stängas igen av åldersskäl om en kanske 10-15 år. Mm. Och de förser oss med hälften av vår elektricitet, och det är ju det vi behöver ersätta om 10-15 år. Mm. Vi har elöverskott i Sverige, säger dina kritiker, och nu, därför är det dags att börja avveckla kärnkraften snarare. Ja, men vi är överens om det, att fram tills dess att de nuvarande kärnkraftverken måste börja stängas igen så har vi elöverskott. Det är bara det att, och det beror på att vi har biffat upp några av de äldre reaktorerna och vi samtidigt bygger ut vindkraft, och då har vi under några år nu elöverskott. Det är helt korrekt. Det är bara det att energipolitiken måste vara lite mer långsiktig än de närmaste 5 åren. Och de här 10 reaktorerna vi har måste alltså av åldersskäl stängas igen om 10-15 år. Och då tappar vi hälften av vår elektricitet, och då kommer vi drabbas av akut elbrist. Och då kan vi, om vi då inte bygger ut egna nya kraftverk, så måste vi importera den elen. Och då blir det sannolikt kolkraft från Tyskland eller Danmark eller rysk gas. Det är alternativet. Vad är ditt besked här ikväll om det blir fortsatt borgerlig regering efter valet nu i september? Kommer det att påbörjas byggen av nya reaktorer under nästa mandatperiod? Alltså vi har ju lämnat den planekonomin att regeringen bestämmer. Ja, men vad tror du själv? Vad gör du för bedömning? Ja, min bedömning är att det kommer att göra det. Sen om spaden går i jorden eller projekteringen är igång, det är ju en öppen fråga. Men min bedömning är, och att det också vore önskvärt, att Vattenfall gärna tillsammans med basindustrin satt igång och projektera någon ny reaktor, till exempel i Ringhals i Halland, för att ersätta de äldsta där. Vad säger Maud Olofsson om det? Ja, vi har ju gjort den här överenskommelsen. Alltså entusiasmen för detta är säkert väldigt olika i regeringen. Det tror jag inte är någon hemlighet. Men vi har ju gjort en överenskommelse att detta blir tillåtet. Och du frågar mig vad är min bedömning som nu kommer att hända. Och det jag tror detta. Jag tror också att E.ON, som, alltså gamla Sydkraft som det heter, som nu äger Oskarshamn, kommer att så småningom vilja ersätta den äldsta reaktorn där med en ny reaktor. Och kanske Fortum vill ersätta den. Och det börjar man med under nästa mandatperiod. Ja, i varje fall planering. Det är ju otroligt. Det tar liksom 10-15 år att bygga en ny reaktor. Mm. Och det är det som gör att det måste komma igång nu. Det kan ju låta som långt in i framtiden att våra nuvarande kraftverk stängs om 15 år. Men sanningen är, i Finland har det tagit 13 år att bygga en ny reaktor. Så det är därför vi behöver fatta beslut nu. När du talar om kärnkraften så nämner du aldrig, inte vad jag har hört i alla fall, riskerna. Nu har det gått nästan 25 år sedan Tjernobyl och minnet bleknar. Men om en ny olycka inträffar, vad händer med din tro på kärnkraften då? Till att börja med så bara så vi att en västerländsk lättvattenreaktor har ju aldrig havererat på det sättet, utan det var ju en väldigt osäker typ. Men visst är det så att det går inte att säga att det är totalt riskfritt, det kan ingen påstå. Utan vi måste, och dessutom har vi ytterligare en baksida med kärnkraften, och det är ju att vi får ett avfall som måste hanteras. Så det är väl två nackdelar med kärnkraften. Men det är bara det att alla sätt att producera elektricitet har fördelar och nackdelar. Så måste vi väga de här sätten mot varandra om vi vill ha elektricitet. Vi bygger nu ut vindkraften, och jag tycker vindkraften är jättebra. Den är ju miljövänlig och den är ren. Det är bara det att det finns ingen chans att den kan räcka. Den ger oss 2% av vår el. Vi kanske mångdubblar den nu under några år, men det räcker ändå inte. Så att alternativet till kärnkraft är i huvudsak olja, kol och gas. Och som då kanske tillverkas i andra länder, och så importerar vi elen, och då ökar vi koldioxidutsläppen, och nackdelarna med klimatförsämringar är värre än kärnkraftens nackdelar. Men kritikerna säger ju att när ni öppnar för ny kärnkraft, då minskar ni också intresset för att satsa på bioenergi, på vindkraft.
Det kan jag inte riktigt bedöma. Jag tror i och för sig inte att det är så, för att vindkraft kommer att byggas ut därför att vi hårdsubventionerar vindkraft just nu. Vi pumpar in mycket pengar i vindkraft och för att få från staten och via elcertifikaten, via våra egna elräkningar. Och så jag tror det kommer att byggas mycket vindkraft. Mm. Men så här, det spelar mindre roll, därför att det är ändå så att de här förnybara energikällorna, de är mycket bra, men de kommer aldrig kunna ge oss den mängden elektricitet som vi behöver, som kärnkraften ger. Vi fick en fråga från Axel här som du inte hann svara på. Maria undrade, ska vi börja bryta uran i Norrland? Det är ju tillåtet, och sen så det finns inget förbud mot att bryta uran i Sverige, utan det bygger ju på... Tycker du att vi ska det? Ja, så här ska jag säga. Alltså det måste ju finnas ett företag som finner det lönsamt att göra det, att man hittar en fyndighet, och då är det tillåtet. Då krävs det två saker. Det ena är att den statliga mineralmyndigheten ger tillstånd. Det andra är att kommunen är med på det där det ligger. Och det gör att det är strängare regler för detta än att bryta järnmalm eller något sådär. Kommunen måste godkänna det hela. Gör de det, då är det fine with me. Mm, okay. Och avfallet då ska förvaras i Forsmark på 500 meters djup i berget. Hur ser du på det? Ja, jag kan fråga dig. Jag är politiker, jag är liksom inte expert på det där. Men så att vi kan fråga varandra hur jag ser på det. Det måste ju till sist vetenskapsmännen utforma det där. Och det är ju en väldig prövning av, väldigt stark säkerhetsprövning av detta som nu ska gå igenom miljödomstol och miljööverdomstol. Så att jag utgår från att det kommer att, när besluten fattas, så kommer det att ske på säkerhetsmöjliga sätt. Du litar på experterna? Ja, det måste vi göra ibland. Ja.